Jag har ett liv före och ett liv efter. Livet före kommer inte ens jag ihåg. Det är nästan som att jag föddes 19 januari 2016. Jag heter Carolina. Har fått två av mina söner skjutna. Varav ena dog, 15 år gammal. Andra bron överlevde 4 skott. Men är idag förlamad. Robin, han var min bästa vän. Han är nog den av mina barn som jag hade minst problem med. Minst tjafs med. Han tyckte om allt och alla och försökte komma överens med allt och alla. Han gillade fotboll. Han gillade göra musik. Han fick för sig att han kan rappa, och det kunde han absolut inte göra. Sen hade han precis träffat en flickvän också innan han gick bort. Mitt namn är Alejandro. Jag blev skjuten med 4 skott och hamnade i rullstol. Och min lillebror, han klarade sig inte. Som barn var jag väl... Jag älskade att äventyra. Jag var ganska sprallig, glad kille. Sen när jag kom in i tonåren så var det väl likadant där. Men då började man äventyra på ett annat sätt. Robin och min relation, det var lite som... Jag var sträng mot honom, det var jag såklart, som en storebror. För att jag ville att han... Att det skulle gå bra i livet för honom. Jag försökte ju inte forma honom till en viss person. Utan jag sa alltid till honom, du får vara vem du vill. Men jag vill ändå att du ska veta hur världen fungerar. Och typ förbereda honom för vuxenlivet, så att säga. Robin var alltid... Han var alltid glad. Svårt att göra honom irriterad. Förutom när han vaknade på morgonen. Jag heter Diana. Och jag är... syster till Robin och Alejandro som blev skjutna. Det var en tisdag 2016. Jag åkte till skolan. Robin stannade hemma. Vi har alltid gått i samma skola. Men han kände att han inte orkade gå till skolan den dagen. Jag och min dåvarande man åkte iväg på morgonen. Vi skulle på bröllopsresa i Las Vegas. Vi var jätteglada. Det var spännande. Ingenting kändes fel. Ingenting liksom... Allting var normalt. Vi sa hej då till alla barn. Jag kommer hem. De spelar lite tv-spel. Alejandro och Robin då. Och min då styrbror. Robin och Alejandro ska gå ner och röka. Vi hade hunnit ta några... Några blås från cigaretten var. Och så ser jag att det kommer någon från trapporna nedanför. Och det tog några sekunder innan jag la märke till att personen var maskerad. Så tar personen fram ett vapen och riktar det mot mitt huvud. En, två minuter bara efter de hade gått ner så hör jag två höga smällar. Precis när skottet avlossas så hinner Robin knuffa bort den här personens arm. Så att skottet liksom touchar mig här bakom örat. Då vänder jag mig om tillbaka för att se att Robin står så här med sina armar mellan mig och den personen. Med vapnet riktat mot sig såklart. Och jag insåg direkt vad som kommer hända. Det sista jag minns av honom, det var att han vände sig om till mig med ett smile och sa någonting. Men jag kunde inte höra på grund av att jag har ju tinnitus fortfarande av att... Eller att det piper i öronen liksom. Så fick han... ett skott i huvudet. Och han föll ganska hårt mot marken. Och så ser jag Alejandro springa från vardagsrumsfönstret. Sen ser jag då mördaren springa efter han. Och skjuta han. Och så får jag första skottet i benet. Och det gjorde jag att jag föll. Då möter jag på Robin där nere. Precis vid porten. Och... Det enda jag såg var blod. Massa blod. Så jag faller ju på mina knän. Och då ser jag liksom att Robin
har slutat leva. Och så tog han sina sista andetag framför mig. Och jag får bara höra mamma, Robin är död. Någon sköt både Robin och Alejandro. Det sitter jag fast i USA. Medans de har blivit skjutna här i Sverige. Det jag minns det var att när jag fick det sista skottet. Det var då jag kände mig helt paralyserad. Jag kunde inte röra mig någon mer. Där slocknade jag. Och efter en månad så vaknade jag upp. Till slut kom vi till Sverige. Och då visste inte jag om Alejandro hade överlevt. Så när jag kom fram till sjukhuset så vågade jag inte ens gå in. För jag visste inte vad som vad ska jag förvänta mig. Har jag förlorat en eller har jag förlorat två? Jag har alltid varit en hönsmamma. Jag har alltid jagat mina barn jättemycket. Jag tror jag har blivit ännu värre nu. Jag har lärt mig att vara tacksam för det du har. För du vet aldrig när det tar slut. Och jag lärde mig det hårda vägen. Du vet, det gör ont i min själ. Varenda gång man ser en notis eller hör om att någon annan har blivit skjuten. Jag vet nu hur många familjer det är som går igenom det jag och min familj har gått igenom. Och jag önskar inte någon den sorgen och det helvetet. Varför är det rätt att mörda våra barn? Vi har gjort de här skjutningarna, det här mordet, det här våldet. Vi har gjort det till en normal grej. Är man kriminell så får man skylla sig själv. Men det är 15-16-åringar vi håller på att förlora. Men vi behöver fortfarande komma ihåg den människan. Både framför och bakom vapnet. För att han som trycker vapnet, han föddes inte med vapnet i handen. Det har hänt någonting i hans liv som har fått honom komma dit. Även de har en mamma. En familj, vänner. Vi håller på att förlora generationer av ungdomar. Och det är vår framtid. Både jag och Robin blev kriminella i allas ögon. De som kände oss såklart visste att vi inte var det. Men det känns lite som att samhället utanför ser på oss och tänker att ja, men det är väl, låt dem skjuta varandra. Det påverkar inte oss. Det är jättelätt att försöka komma på snabba lösningar och skylla på vissa människor, områden. Men det ligger så jättemycket bakom det. Så mycket mer bakom det än att de nu plötsligt har börjat skjuta ihjäl varandra. Jag är med 100% på fler poliser, för då kanske de hinner göra sitt jobb. Jag är med på hårdare straff, 100%. Mördare ska inte springa ut på gatorna. Men bara det räcker inte. Utan det behöver faktiskt behandlingar. Vi behöver missbruksvård. Och inte bara här på våra eftersatta områden. Utan de som använder också. Jag trodde vi han var ett bättre land. En dröm är ju att politiker ska vakna upp. Och hjälpa oss och höra oss. Så att vi kan få stoppa det här. Ja, jag drömmer ju lite som mamma. Att våldet ska ta slut liksom. Att ingen mer dör. Jag vågar faktiskt inte drömma så jättemycket. Men om jag får drömma så drömmer jag om att vi aldrig någonsin mer har ett mord på ett barn. Min stora dröm är att till slut politiker, myndigheter och själva samhället fattar att vi behöver samarbeta i den här frågan. Vi kan inte bara döma ut ett visst område eller det är hela samhällets problem, samhällets utmaning. Jag vill inte se en rubrik till i tidningen eller en liten notis som det brukar oftast vara. Och att ungdomarna börjar tro på sig själva. De fattar att de är värda så mycket mer.